vi kontaktar Pontus i ganska tidigt skede. Det var ganska självklart att vi skulle ta honom och göra musiken till vår film och filmvärldens bästa historia. Och det där, första gången måste vi jättenoggrant fundera på att vad ska vi säga åt honom så att han får en bild. Vi söker efter. Jag kommer ihåg att jag berättade åt honom att det är som en tanke. Redan under det skedet när vi skrev manus till den här filmen så blev det klart att om vi inte liksom, eller mellan raderna i manus så kunde man läsa att den här filmen behöver en slags musik som vi aldrig förr har skapat med en. Alltså den här filmen baserar sig på musik, att hur bra skådespeleri vi än har, hur fina bilder vi än har, hur fint det ser ut och hur fin stämningen är, så kommer den här filmen bli platsen med pannkaka om vi inte har en bra musik. Såklart är musiken ganska avgörande för det där, att styra känslorna i rätt riktning. Och så vi har haft ett ganska stort ansvar. Sen började, det var någon i mars, inspelningarna började i slutet av februari, i mars så kom det första liksom idén till musik. Och vi hade en klar bild med mig vad vi ville ha i början. Att musiken skulle vara på något sätt simpel, jag skulle ställa frågor men svara inga frågor. Och vi berättade allt det till Pontus och han får hem med det här. Och sen kom det i mars som sagt, då fick vi första liksom smaken på musik som han hade skickat till oss. Och det var liksom, det var ditåt, vi hade liksom lyckats ta oss på rätt väg. Sen hade vi i april inspelningar med Peter Karjärvalds och Gustav, och då först förstod vi Gustav som karaktär hoppa ut ur manussidan och sa att hej, jag behöver ett eget tema. Och då insåg vi att hej, vi måste göra mera musik, vi måste gå ännu djupare in i världen med våra karaktärer och skapa ännu mera musik. Och då bestämde vi oss att vi behöver en till kompositör och hjälpa Pontus, för det började liksom i det skedet blir det lite sådär att vi hade vissa grundgrejer under kontroll helt klart, men sen liksom jag tror att Pontus också insåg att vi behöver helt jättemycket musik, mer än någonsin förstått hur mycket vi behövde. Det gör inga skador för det. Kan man göra, men det där skrivtema är säkert helt på plats, för att där kan vi helt justera från det leende när det kommer. Ja, alltså det började med att vi träffades med Pontus och vi drog en plan av det var främst en sån här tematisk träff där vi slog fast att vad som skulle komma till vilka ställen i den där filmen och det där. Filmen är ju ändå 50 minuter lång, så att temorna ska vara så pass klara att de faktiskt åskådarna kan få någonting ut av dem. Men det handlar ju om känslor, vad publiken ska känna. Så harmonier och vala instrument ska gå i det där stil med det. Så sitter han där i skrivbord, ja, vad hade du att säga, vet du? Att alla vet nog vad som händer. Att det kommer ju inte som en överraskning definitivt. Nu vet man ju redan då. Man skulle just därför kunna sätta då när hon började lite fråga att när man inte hör något av honom. Något sätta, vet du. Jag tänkte det där ringande. Som vi tar med high pitch. Bara inte så klar och tydlig. Ja. Och sen när hon öppnar dörren så ska man kunna tänka att liksom när ljudet från att öppna dörren är en basljud. Så boom. Det är en intressant process det här med det här, att skapa den här filmen, för att vi har haft många möten, vi har diskuterat jättemycket och sådana saker. Det går jättemycket tid åt i att fundera. Liksom, det är mycket svårare att realisera en skådespelare, att förklara åt och den som skapar musiken att hur det ska låta. Att man kan spela olika stycken man har tänkt på, man kan berätta sinnesstämningar, man kan säga att alla känslor och man kan säga repliker, men liksom sist och slutligen så är vi otroligt, med Arthur, otroligt beroende av musikernas tolkning av filmen. Och det är liksom, det är bara en otroligt komplicerad grej att försöka förklara någonting så abstrakt som musik och försöka förklara det åt en musiker. Så att den ska skapa någonting sånt som jag inte kan göra, men jag vet hur det ska låta. Det är någonting som jag tycker är ganska intressant med att själva processen, att vad vill jag förstå av den här bilden. Framförallt det att vad vill jag förstå av den.
och därmed skapa med musik då min uppfattning av själva scenen. Jag minns till exempel då ett möte då vi såg på Pan's Labyrinth och åt godis. Vi hade också stora privilegier att få det där att samarbeta med andra musiker som var också ganska intresserade av det här. Och som har gjort ett otroligt fint jobb och verkligen satt sig in i det här och gett oss chansen att få så här vacker musik och så här vacker stämning in i den här filmen. Att både Walter och Pontus och alla som spelar alla instrumenterna. Måste nog säga att de har gjort ett otroligt fint jobb. Jo, kuuntele. Se tulee nyt tälleen. Elikkä se rupee repii. Vi hade överraskande, vi hade jättemycket olika åsikter gällande olika scener, ganska så här avgörande scener, att vad som skulle komma dit. Det där, jag menar inte alls definitivt att det skulle vara, att det var en dålig sak, utan den här, själva musiken till den här filmen också, så det var ganska, vi gick ganska många kurvor. Under sommaren så spelade vi in jag och Walter. Egentligen allt var färdigt utom det där Sicilien och poppen och jatsen i det skedet. Och det där, sen efter att allt var gjort så träffade vi Emil och Arthur och hade ett långt och livligt möte. Efter det spelade vi in allt på nytt. Och jag kommer ihåg. Vi hade en ursprunglig deadline till musiken och Pontus och Walter hade satt ner och hade planerat allting genom att spela in det. Och som sagt så, musikern säger att de gjorde fel och jag är otroligt lycklig att det gick så. De skickade all musik till mig och Arthur, jag och Arthur, vi tog åt det och vi satte in i filmen. Och vi började pyssla om på teman och ställa det här och den här låten här, tänk om det här skulle fungera här och så. Och det fungerade. Det var en ganska rörande session, vi satt och tittade på och insåg att den här filmen har börjat leva på ett annat sätt. Det var inte mer bara bild, det var inte mer vår film, utan det var alla som hade varit medverkade. Det var liksom deras film och den här filmen började leva sitt egna liv. Sen i augusti så hade vi spelat in så gott som allting med riktiga instrument. Vi hade en första deadline där och sen fick vi musik och sen satt vi in i filmen och vi märkte liksom att vi är liksom nästan framme. Att det lät liksom bättre än vad vi någonsin ens kunde föreställa oss. Till slut så det där, tror jag att det blev just så som vi ville ha det alla. Just därför för att det där, vi gick en så lång väg i det själva processen. Det har varit en sån där ekonomiskt sett ganska tung process det här. Att med det alltså per tema som vi har skrivit har gått så där. 5 paket kaffe. Så. Och inget vi har fått tillbaka, inga ersättningar för. Liksom, min ekonomi har sjukit som en svala efter en sill. Det här, min vän här stött mig genom hela processen. Sitter här bredvid mig när jag arbetar och ger goda råd.